Sportlovet kan man ju säga redan har börjat i och med att skoleleverna slutar i fredags kväll då, eller i fredags eftermiddag. Det är ju ganska mycket moln idag, både i norr och i söder. Finns faktiskt lite glipor i molntäcket och vi har en sån glipa som sträcker sig från Stockholmsområdet och vidare västerut mot Vänern. Och sen ett annat då upp över sydöstra Norrland där det kan bli lite solglimtar in emellan. Mm. Men annars är det täta moln och längst i norr så har vi då ett lågtryck som har passerat och ger lite snöfall. Framförallt längs delar av Norrlandskusten, där kan det snöa ganska ymnigt nu under dagen fortfarande. Och sen har vi då ett nytt nederbördsområde som kommer in allra längst i söder. Som det ser ut, tack och lov, så ser det ut att missa de här översvämningsdrabbade områdena i Västra Götaland och det är ju bra. Vi kan köra igång den här en sekvens här, så kan vi se då att det börjar komma in här mot Skåne nu redan under dagen och sen så letar det sig norrut och upp över Götaland. Och där framåt senkvällen och natten då blir det vitmarkerade områden där inre Småland och östra Småland upp mot Östergötland och Stockholmsområdet. Och det kan alltså övergå helt eller delvis i blöt snö innan det drar undan sen fram på dagen utöver Östersjön. Så att det finns då möjlighet att det kan bygga på några centimeter igen. Mm, det får man tänka på då helt enkelt. Så det kan bli lite slaskigt i morgontrafiken kanske där under måndag morgon i delar av det området. Och då det som var vitt då? Det som var vitt markerat. Och det ser vi på den här kartan som visar då mängderna från idag vid lunchtid fram till imorgon. Då kan alltså komma några centimeter i östra delen av Götaland och kanske upp mot östra Svealand också. Några enstaka centimeter, inte många. Möjligen drygt 5 centimeter i östra Småland i inlandet där. Mm. Annars är det framförallt Värmland, delar av Dalarna som kan få lite större mängder, kanske upp mot runt en decimeter eller drygt en decimeter. Mm. Fjällen får också ta emot en del och det är ju för att det börjar nu dra in västvindar istället. Så det kan bli en hel del snöbyar i framförallt de västra fjällen då. Mm. Så det får man också tänka på. Och även då norra Norrlandskusten där 5-10 centimeter till då fram till imorgon. Just det, men man ser ju där tydligt. Precis, det blåa. Men då, vädret imorgon som sagt, då har det ju här börjat dra ner då österut det här nederbördsområdet i söder och spricker upp bakom det. Solen börjar visa sig igen, äntligen. Härligt. Så att ändå kan man väl säga att starten på den egentliga sportårsveckan då, måndag, den börjar faktiskt riktigt soligt på många håll. Undantaget då Östersjölandskapen och längst i söder där de kan dröja sig kvar lite längre. Mm. Och fjällen då, de västra delarna där vi får ta emot en del snöbyar. Och där är det inte bit. Kallt, nej, det är det faktiskt inte, utan det är ganska lagom temperaturer ändå. Någonstans mellan 4-8 minusgrader. Så att det ser väl hyfsat bra ut för de som är i fjällen eller planerar att ta sig dit. Mm. Och då med lite påspädning av nysnö. Men det finns ju gott om snö redan och backar är öppna och sådär. Om man stannar i Västsverige, zon där med? Där sol är också. Och nu, som jag sa då innan, så börjar ju de här översvämningsproblemen att mattas av då, i och med att det nu torkar upp istället. Mm. Och tittar vi här framåt till tisdagen så är det åter en dag då med riktigt soligt väder på många håll. En kall natt dock, så det kan ju bli lite halt då, där det fortfarande inte har torkat upp. Om det fortfarande är vatten och slask så kan det ju frysa till då natten till tisdag. Mm. Och sen på dagen då, ja, då är det bara egentligen kusterna längst i söder som vi har några plusgrader. Annars är det minusgrader i så gott som hela landet. Men som du sa, inte speciellt kallt. Nej. 5-10 längst upp i norr och fortfarande en del snöbyar in mot fjällen. Ja. Tycker nyss det var några dagar sedan det bara var 30 minus. Ja, precis. Det har ju blivit en markant temperaturökning i de norra delarna av landet framförallt. Lite blåsigt fortfarande längs ostkusten och det gäller framförallt södra Norrlandskusten och sen utöver Östersjökusten. Och sen i väster, där har vi en ny varmfront som närmar sig. Det är kanske inte så bra när vi pratar sportlovsväder. För det blir ännu mildare sen framåt mitten av veckan. Kanske upp mot en, ja, jag har satt 8 grader här i både Malmö och Kalmar. Det skulle inte förvåna mig om det blir 10 någonstans också. För vi hade 8 grader både igår och i förrgår i Skåne. Och om prognosen då framåt onsdagen tyder på 8 grader så kanske lokalt att det någonstans blir upp mot 10 grader. I så fall första gången i år, vad jag vet. Ja, okej. Okay. Ja, jag har inte heller hört. Upp i norr, 10, 12, 13 minusgrader längst upp i norr. Och där har vi den här fronten som rör sig upp. Och där kan det väl komma lite lätt snöfall. Men vi ser att det är plusgrader ända upp i Jämtland och Medelpad. Östersund, 3 plusgrader på onsdag. Så att det är rejält mild luft som drar in där. Och slask måste det. Och då blir det ju slaskigt där uppe också, när det finns gott om snö. Resten av veckan då, om vi tittar på temperaturerna. Ja, det ser ut att fortsätta vara ganska milt väder. Om vi kör igång den här sekvensen så ser vi att det är ju mildluften från Atlanten och Brittiska öarna där som faktiskt accentueras lite grann när vi kommer fram mot torsdag-fredagen där. Så det kan ju bli riktigt höga temperaturer på sina håll.
Medan det sen framåt helgen återigen börjar komma ner lite kallare luft med början då i landets norra delar. Sen är väl ett frågetecken sen vad som händer i nästa vecka. Det närmar sig mer mild luft över brittiska öarna. Okay. Om den lyckas komma hit eller inte, det får vi se. Uh-huh. De som går på sportlov då, sen veckan därefter, det är väl Sydsverige. Där är det för sig inte så jättemycket snö, så att vi får se vad som händer där. Ja, men det kan hända att det blir milt igen. Ja.